Moving Värmland ringer upp Jeanette och skojar med henne lite angående en flytt. Vad är det för mig? Hej Jeanette, det är Daniel Axelsson här, supportchef på Moving Värmland Flytt och Städ AB. Hej! Läget? Jo, men det är bra. Så. Jag satt och gick igenom här nu på en måndag att du har haft en del synpunkter på oss. Mycket åsikter om igen. Ja, din mamma hade anlitat oss och upplevt det som att vi bara ville ha på en massa extra avgifter som du trodde hade någon konspirationsteori om det. Berätta lite. Att jag hade konspirationsteorier? Ja, det var en teori i alla fall du hade det. Berätta lite om det. Nej, jag tänkte bara höra vad du vill. Först och ja, jag ska bara berätta för dig att det är så att det är du som har gjort fel i det här fallet faktiskt. Att bilderna som vi fick in ifrån er här var lite missvisande. De var taget med felaktigt perspektiv och det fanns saker som inte framkom på bilderna som vi upptäckte när vi kom till din mors lägenhet, hur hon hade ställt till det. Att hon hade ställt till det? Ja. Okay. Så att jag tycker du kan sluta och uttrycka din åsikt när du inte vet vad du pratar om helt enkelt här. Hur menar du att min mamma hade ställt till det? För det första, vi behöver korrekta bilder för att kunna räkna ut hur många kubikmeter som kommer att krävas. Om det är så att ni anser att bilden inte är korrekta, varför räknar ni då ut kubiken? Det var inte vi. Vi är tvungna att gå efter vad ni har skickat in. Och, och du är så pass dum. Om ni anser att det inte är korrekta bilder, då ska ni inte beräkna kubiken. Vi tog en för liten flyttbil, men det var på grund av det. Nej, absolut inte. Vet du vad, det var mindre grejer kvar än vad som var på bilden. Innan stolen som var på bilden var inte kvar. Diskmaskinen var körd. Köksskåpen var tömda. Så det stämmer ju inte alls vad du säger nu. Och sängen, tv-bänken och tvn var inte mer avtalade priset. Allting var med på bild. Nej, de var tillsammans på 15 kubik, de attiraljerna. Hur kan du få en säng, en tv-bänk och en tv, en 1,20 säng, en tv-bänk och en tv och bli 15 kubik? Hur räknar du då? Det är en väldigt stor säng. Din feta morsa. Har jag en feta morsa? Mm, en feta morsa, ja. Alltså, vad bygger du det på? Ja, jag har nog hört de flyttkillarna hur du har betett dig. Men jag var inte där. Nej, men jag har hört hur du pratar om henne. Stora ordalag. Men det kan du inte ha gjort. Jag har aldrig pratat med dina. Vad menar du med att vi skulle ha gett sakerna tillbaka till din mamma då? Att vi inte skulle ha gjort det? Varför att vi inte skulle ha gett dem tillbaka till din mamma? Nu fattar jag inte vad du menar. Nu blandar du ihop saker. Vad menar du med att vi inte skulle ha gett saker tillbaka till din mamma? Dina flyttkille, eller vem du nu representerar, för du säger att du representerar det här företaget Moving Värmland, de hade kört dit förrådet. Och när mamma inte swishade extra pengar så tog de och flyttade in tillbaka förrådet på lastbilen och körde det tillbaka. Det hade hon avtalet att hon betalade extra för. Ja, men det kostar en hel del och du kanske har märkt hur sossarna har höjt priset på. Ni sätter priset att vad hon ska betala och när hon inte swishar extra pengar så kör ni tillbaka saker. Ja, men vad ska vi göra? Inte köra tillbaka saker. Hon hade ju med det i priset. Det var ju missbildade bilder. Missvisande. Det var inte missvisande bilder. Hon hade så extremt lite möbler. Och hur gammal var din mamma nu? Vad spelar ålder för roll? Ja, för hon kan ju flytta själv då, om det inte passar. När vi kommer över och lägger våran tid och pengar på att försöka hjälpa otacksamma människor. Hon var inte alls otacksam. Jo. Nej, absolut inte. Hon födde ju dig. Hon gjorde världen en stor otjänst. Och otjänst med att... Don't go there. Men jag gjorde det. Jag sa att hon gjorde världen en stor otjänst att få dig. Alltså få mig, okej. Okay. Det är med min kollega i bakgrunden håller med mig om det när han står och speak out of line här nu. Men jag har inte träffat dina kollegor. Vi vill komma över till dig och ställa allt till rätta och ge dig en gratis flytt. Men jag ska inte flytta. Det kommer du få göra. För vi måste ta och hjälpa till lite. Hjälpa till med vad då?
Ja, vad du än vill flytta på, om det är något skräp du vill köra ut eller något sånt, kan vi faktiskt vara snälla och hjälpa dig med det nu. Men jag bor i Göteborg. Ja, vi har en också grabbar i Göteborgstrakten som... Så att vi har både här i Värmland också och Göteborg finns också. Okay. Men vad vill du komma med det här? Ja, jag ville vara lite bussig sådär va. Så att jag tänkte om ni tar bort inlägget om oss på Facebook. Så, för det är lite missvisande det där inlägget. Så låter vi saken bero. Men vi kan inte låta saken bero för ni behandlar min mamma väldigt dåligt. Inte du, för dig har jag inte pratat med. Jag har aldrig sagt någonting dumt. Men hon, den kvinnan som ringde, hon var inte trevlig. Ja, hon heter Lisa. Hon arbetar här. Skulle du vilja att jag kopplar till Lisa så du får prata med henne? Och du ska se om du vågar säga ett och annat till henne. Det vågar jag. Hon heter Nora, va? Nora heter hon, ja, precis. Ja. Emot ditt samtal. Var god vänta. Tack för att du väntar. Vi tar strax emot ditt samtal. Ja, det är Nora. Har du snackat för skit om mig, eller? Nej, jag har inte snackat skit om dig. Nej, jag fick reda på det han skrev i loggen här. Du ville prata, du sa att jag var oförskämd mot din mamma. Ja, det var det ju. Vad jag gjort? Men det vet du väl själv? Du kan ju berätta för mig varför du var det. Min mamma, hon har bara kommit med en massa klagomål. Hon var otrevlig mot mig. Nej, det var hon inte. Jo. Hon hade, du vet, min mamma har svårt med ena handen att hålla telefonen. Så hon måste ha på högtalartelefon. Ja, och vet pratar. Du hur dåligt ljud det blir när man har en högtalartelefon igång? Nej, men tillräckligt bra ljud för att höra hur du skrek på henne gjorde alla andra som var där. Jag hatar ju sådana telefoner och det är därför jag skriker. Det var din mammas fel att jag skrek. Ja, säkert. Jag hade aldrig skrikit om inte hon hade satt igång högtalartelefonen. Men det var inte det jag pratade med sist. Jag vill prata med honom. Så varför sitter du och pratar en massa otrevligheter om mig med min kollega då? Nej, men du, det var inte det jag pratade med. Vad är det för jävla bitch som ringer upp här nu och klagar? Nej, det här är inte den kvinnan jag pratar med. Kan du jag prata är med henne? Kvinnan jag pratar med nu. Varför sitter du och påstår en massa saker om mig? Jag heter Nora. Jag tror inte att det var dig jag pratade med. Men vad var du pratade med då? Jag pratade med en annan kvinna. Som ja, var, jag vill helt annan. Vi har två kvinnor här. Vi tar strax emot ditt samtal. Var god vänta. Hallå, det är Bodil här. Jag vet inte vad ni håller på med. Vad håller på med, jävla kärringar? Det är Bodil här, hur är det med det? Ja, eller hur? Han är Boyish Kitten här nu. Jag vill Bodil. Jag vill veta vem jag pratar med. Ja, jag heter det här Bodil. Är bara löjligt. Jag vill prata med dig, ni. Det har varit oförskämda mot mig här nu. Ni får bara sluta med de jävla fånerierna. Vad är det för fånerier du pratar om här nu då? Jag blev kopplad hit. Du blev kopplad till mig. Ja, det är bara möjligt. Ja. Jag tycker att ni har betett det väldigt otrevligt. Vad jag läste i den här dagboken och har skrivit där. Och hur du har betett det. Och pratat illa om människor. Och så anklagade du Nora. Och sen säger du att det är jag som har gjort någonting. Eller är det någon annan? Vem fan nu menar du? Ni beter er ju bara för dåligt. Ja, vad har vi gjort för någonting? Är det att du blir kopplad flera gånger? Jag tror... Ja, eller hur? Det går jättebra för er. Jag önskar er lycka till. Håll käften nu. Jag ska koppla dig igen då. Vi tar strax emot ditt samtal. Var god vänta. Hallå? Hon trodde ändå fortfarande att det var Moving Värmland. Ja. Jag blev ju förvånad själv. Ja. Nej. Ja. Hallå. Och glöm inte tummen upp och prenumerera och trycka bell och allt vad ni kan göra här nu. Hej. Eurocop.nu. Ja. Ja. Och skaffa gärna lunacop.se också. För där finns det helt osensurerade samtal jämfört med YouTube. Det finns även samtal som inte finns på YouTube. Ja. Till exempel det här samtalet finns det extra på Lunacop. Sök. Ja. Lunacop.se. Ja.
lunacop.se. Ja. lunacop.se. Ja. lunacop.se. Ja.